Panelen är på plats. Jag säger hjärtligt välkommen till Johanna Kelius, Hanne Kjeller och Thomas Bodström. Och Thomas, det blåser lite om öronen i alla fall, om man får tro Liberalerna, Kristdemokraterna och Vänstern. De tycker inte att du ska få bli landshövding efter dina affärer med Allra, pensionsbolaget. Nej, och det är ju ingen nyhet att jag har suttit i styrelsen där under, jag tror att det var 8 månader. Det som jag känner mig trygg i, det är att jag inte vet att jag har gjort något fel. Och ännu mer trygg i att sanningen kommer att komma fram. Problemet är att nu pågår en utredning och då ska man ha respekt för att det är förundersökningssekretess. Men deras argument är ju delvis att det pågår en utredning och då är det olämpligt att nämna ut dig. Ja. Men det kan ju ligga något i det. Om jag själv vet att jag inte gjort något fel så blir det väldigt konstigt att jag inte ska kunna tacka ja till en sån. Och för andra kan jag också säga att jag är ju säkerhetsklassad i den allra, allra högsta klassen. Ja. Men jag tror inte att kravet har varit på dig att du ska tacka nej, utan kravet har varit på regeringen att de ska utnämna dig. Men då har de gjort den bedömningen i alla fall, så det här var inte någonting som var en nyhet. Är det surt? Alltså livet går upp och ner och livet har ju varit bättre än den här veckan, det vore ju fel. Men jag har ju varit med förr där man kanske har gjort fel, och då kan det vara jobbigt om man själv är trygg i det här. Har du gjort fel? Ja, det kommer ju efteråt, men jag kommer ihåg ibland när man var politiker så kunde det hända att man kände att det har man gjort fel och det här var inte bra. Och då är det ju naturligtvis jobbigare, men det är ju livet övrigt också. Mm. Men om man känner sig trygg så känns det ju bättre. Men det är klart att det är inte problemet ändå den här styrelsepositionen då? För sitter man där så spelar det inte så mycket roll vad man själv gjorde, utan man är ändå ansvarig. Ja, man har ett stort ansvar som styrelseledamot, men det innebär ju inte att man själv skulle vara skyldig till att... Vad säger övriga panelmedlemmar? Ska Thomas Bodström få bli landshövding? Den intressanta frågan som ställs i alla politiska sammanhang, det är vad har Thomas Bodström på sossarna? Så, eftersom han alltid blir utnämnt till de här fina uppdragen, det är den frågan som man alltid får. Jag har hört lite rykten om att folk har gått till Thomas ofta och berättat om saker när de har haft problem i ett parti. Så det här är nog en guldgruva vi har här, om vi bara kan få honom att prata. Ja, han ska bli lite sur på sossarna så kanske han börjar prata. Ja, vi får se vad vi kan göra. Som sverigedemokrater som brukar prata när de blir sura på Jimmie Åkesson och partiledningen. Nej, jag har faktiskt ingen åsikt i själva sakfrågan. Jag är inte insatt i den och det säger jag inte för att jag är konflikträdd, för det är jag inte. Nej, det är du inte. Det har vi märkt. Då gör vi så här. Du är panelist, ska vi säga, också fram till dess att du tillträder. Så att det innebär att det är näst sista gången idag, om ni undrar varför du är här. Mm.